Den heter världens starkaste chili här i chefståndet på Klinte marknad. Absolut. Nu är jag bara in den där. Ja, tack så mycket då. Ja, men nu är det jättevärldens starkaste chili. Inte så många som kan skryta med det. Världen är med. Ja, det kommer mer grejer. Nej. Jag tror man måste Men nu, ha du kan det få på mjölk ett, här. vad är det, Här. yrket? Här har mjölk. Jag har glasen här. Ja, Ge jättegärna. mig glasen. Förresten, vad kostar det? Mjölken kostar 100 spänn. Så jag går på... Nej, det gör ont. Det smäller om det. Varsågod. Jag tycker du ser lite rödare ut den här gången. Va? Jag tycker du ser lite rödare ut den här gången. Ja. Och sen så släpper man upp och dricker och blir stark igen. Ja. Jag tar ett litet glas till. Ta ett litet glas till det, det är helt okej. Ja, nu blir jag av med förkylningen i varje fall. Ja, samma här.